du. I dag så skal jeg bli godt kjent med denne kompisen her. Og jeg skal finne ut om delfinen så smart som alle skal ha det til. Eller hva? Veldig bra! Vi i Nordens største dyrepark i Sverige. Hei! Ryktet sier at delfinene utrolig smarte. Men hvor smarte de egentlig? Og jeg smart nok til å få dem til å gjøre noen triks? Tova i alle fall den rette til å lære meg. Hun får dyrene til å gjøre akkurat som hun vil. Tova, hvorfor jobber du med delfiner? For at jeg tycker de framför allt väldigt väldigt underbara djur, intelligenta, väldigt lekfulla. De tycker om oss och tycker om att bli tränad. När Tova tränar delfinerna lär hon dem att olika tecken betyder olika tricks. När hon blåser i flöjta betyder det bra jobbat. Och så får delfinen massa fisk som belöning. Vi jobbar med något som kallas för positiv förstärkning, vilket innebär att vi bara belönar hela tiden allting som vi vill att delfinerna ska göra om och det vi tycker är bra. Så om delfinerna gör något fel eller så finns det ingen bestraffning eller fy och nej, utan vi ignorerar det som är dåligt och belönar det som är bra. Så med en gång delfinerna har gjort det man vill, gäller det att blåsa i flöjta och köra på med deilig mat. Ikke rart delfinene synes trening gøy. Og det virker som de liker oss mennesker veldig godt. Men delfinen ingen fisk, for den har nemlig ikke gjeller. Den puster gjennom et pustehull på hodet. Det kalles faktisk nese. Delfinene pattedyr, akkurat som oss mennesker. Når mennesker og dyr blir godt kjent, det jo lettere å oppdage de intelligente sidene ved hverandre. Man har sett til eksempel at de kan kjenne igjen sin egen spegelbild. Kan de det? Så de kan si liksom, det her meg? Ja, det har man sett at de kan gjøre. Man også merker når man trener delfinerne at de faktisk kan tenke veldig mye selv. At de kan ibland forstå hva det man vil, og at om de til eksempel skal hoppa mot en boll, så kan de åka först eller stimma och titta lite grann hur hög är den här bollen, och nästan kan man tycka planera lite grann inför sitt hopp. Att de liksom planlägger hur mycket kraft den ska bruka för att nå. Ja, så jag uppfattar det lite grann. Och sen också att de har väldigt bra minne, har vi märkt, att de ser skillnad på alla oss tränare och ser vilka vi är och lär också känna oss och veta hur vi fungerar. Så den vet att det är Tova. Ja, så jag märker att det är skillnad på när du står här vid fönstret och jag står här. Precis. För det är mycket mer intresserad i dig på ett vis. Ja. Den har lärt sig. Jag innebär nog mer fisk än vad du gör. Ja, exakt. Det är maten. Ja. Men kan jag som nykommer i flocken få delfinen till att göra som jag vill? Jag gör ett försök med delfinen Ariel. Kan du vinka till henne? Sån här? Ja. Ett, två, och... Ja. Så vinker hun tillbaka. Ska du ge henne en fisk till det också? Ja, varsågod, Ariel. Kan vi snurra runt, du och jag? Vi ska snurra runt. Ja, ett, två, och så snurrar vi. Jag tror Tova tränar både mig och Ariel. Ja. Jättebra. Och när du prystrar nå så betyder det bra. Precis. Och så ger vi en fisk. Kan vi göra en sista grej? Ja. Ska vi kolla ut vad som händer i poolen där? Kan vi slå ihop våra händer och sen vänster hand rätt ut? Okej. Okay. Jättebra! Nu ska han få någon form av fisk. Då? Ja. Varsågod. Okej, okay, Ariel. Varsågod. Jag ses slut. Det blir ingen fisk till mig alltså. Så det vi har funnet ut i dag at delfinene utrolig flinke til å lære nye ting. Dessuten så kan de snakke med hverandre, og de forstår oss mennesker ganske godt. Uansett så de smarte nok til å lage et heidundrende show.